I detta klippet kommer vi titta lite vidare på komplexa tal och se hur komplexa tal beter sig i förhållande till de fyra räknesätten. För då vet vi lite grann sedan tidigare om komplexa tal och nu ska vi titta på hur vi faktiskt kan använda dem och se kortfattat, beter de sig på samma sätt vid de fyra räknesätten som de reella tal. Det tänkte jag göra genom att använda två exempel på komplexa tal. Z1 som jag satt som 2 plus i och Z2 lika med minus 1 plus 3i. Och så börjar vi titta på addition. Så att additionen av Z1 plus Z2 kommer då betyda att vi ska addera 2 plus i, det vill säga Z1. Och då ska det adderas med Z2 som är minus 1 plus 3i. Och vid addition av de komplexa talen så adderar vi helt enkelt realdel med realdel och imaginär del med imaginär del. Så vi skulle kunna renskriva det här och sätta realdelarna jämte varandra. Realdelen för Z1 är ju 2. Och så har vi minus 1 för Z2. Så det är realdelarna plus imaginärdelarna som är i plus 3i. Och lägger vi upp de här då så får vi 2 minus 1 är ju 1 och i plus 3i är 4 stycken i. Så att addition och för övrigt alla de andra räknesätten med en liten förändring av division så kommer vi se att de komplexa talen fungerar på samma sätt som de reella talen. Så vid addition av två komplexa tal så hittar vi ett nytt komplext tal. I det här fallet 1 plus 4i. Och subtraktion hanterar vi på samma sätt. Så vi tar som exempel Z1 minus Z2. Så får vi att Z1 är ju 2 plus i. Då kommer jag välja att sätta parenteser runt de här. Och sen minus Z2 som är minus 1 plus 3i. Parenteserna egentligen på första är väl oviktig. Däremot så blir den väldigt viktig på den andra. Som vi ser att vi kommer få ett negativt tecken framför parentesen. Vilket innebär att vi på vanligt sätt också måste byta tecken. Vi plockar bort parenteserna och får 2 plus i för den första. Så plockar vi bort den här parentesen och tar hänsyn till tecknen. Då får vi plus 1 minus 3i. Och precis som tidigare så samlar vi då realdelarna för sig som är 2 plus 1 vilket är 3. Och imaginärdelarna för sig som är 1i minus 3 stycken i som är 2 minus 2i. Så att vid subtraktion och addition så är det realdelarna för sig och imaginärdelarna för sig. Och i båda fallen så ser vi att det genererar ett nytt komplext tal. För det här exemplet med subtraktion så kommer det komplexa talet bli 3 minus 2i. Och så tittar vi på multiplikation. Och då använder vi samma tal. Så vi multiplicerar Z1 med Z2. Och då skriver vi ut dem. Z1 är 2 plus i. Och det ska multipliceras med Z2 som var minus 1 plus 3i. Och i det här fallet så använder vi helt enkelt parentesmultiplikation. Vi får 2 gånger minus 1 som ger minus 2. Och sen 2 gånger den andra, 3i. Ger oss 6 stycken i. Så vi adderar så, eller multiplicerar enligt parentesmultiplikation. För den andra här då så får vi i gånger minus 1. Ger oss ett minus i. Och så får vi i gånger 3i. Ger positivt 3i i kvadrat. Så det här skiljer sig egentligen inte mot ett blandat uttryck med där vi helt enkelt kan se 2 och minus 1 som konstanter. Vi ska tänka de reella talen. Och så har vi sett de här imaginärdelarna som x-termer. Det som kommer skilja sig däremot är
det här i till kvadrat. Så när vi skriver rent där då så får vi minus 2 får stå kvar. Vi har ingen liknande term att addera eller subtrahera med. Däremot kan vi göra någonting åt det här. Vi har 6 stycken i och tar bort 1. Ger oss positivt 5 i kvar. Och sen får vi titta på den sista. Då får vi 3 gånger i kvadrat. Och i kvadrat motsvarar ju minus 1. Så att det här kan vi skriva som 3 gånger minus 1. Det vill säga minus 3. Då kan vi också lägga upp de här två reella talen. Minus 2 och minus 3 blir minus 5. Och sen då plus 5i. Så i multiplikation så kan det uppträda just olika potenser i. Och då får vi minnas den här repeterande slingan på hur i beter sig. Så att även med multiplikation så når vi slutsatsen att det här då blir ett nytt komplext tal. Vi ska också titta på, innan vi tar division, så kan vi titta på hur kvadrering fungerar. Jag har börjat tjuvkika lite på det här, men som till exempel z1 i kvadrat. Ja, det måste ju då motsvaras av 2 plus i kvadrat. Och det här skulle vi kunna se som 2 parenteser och använda just multiplikationer. Men det funkar också med, jag tänker i det här fallet, kvadreringsregeln. Kvadreringsregeln ger, precis som vanligt, att vi får 2 i kvadrat plus 2 gånger 2 gånger i plus i kvadrat. Vilket då är lika med 2 i kvadrat är 4. 2 gånger 2 gånger i ger oss plus 4i. Och sen får vi plus i kvadrat. I kvadrat var ju minus 1. Så det ger plus minus 1. Det vill säga en minus 1 som vi har olika tecken. Och där kan då slutligen skrivas då som 4 minus 1 i 3 plus 4i. För att komma till division så måste vi ta en liten omväg först och prata om något som kallas för ett komplext konjugat. Det är ett begrepp som förekommer relativt ofta och också någonting som vi använder just vid division. Så att om vi utgår från om vi tar ett allmänt komplext tal, z, så skriver vi det på det här sättet på allmän form. Så z är lika med en realdel a plus en imaginär del bi, eller b. Då är enkelt z-komplext, eller z-konjugat skrivs på det här sättet. Och z-konjugat är identiskt med z med en skillnad, och det är att realdelen eller imaginärdelen byter tecken. Så att komplexa konjugatet till z skriver vi med z och ett litet streck. Och det blir då a minus bi. Så identiskt med z förutom skillnaden i tecken. Och då säger man att z med ett streck över är ett komplext konjugat till z. Så ett komplext konjugat är något som vi kommer att använda också vid division. Vi ska också titta lite kort på en geometrisk illustration av det här. Genom att titta på det komplexa talplanet som har då en reell axel och en imaginär axel. Om vi då sätter talet z, som får a plus bi i den där positionen, så hittar vi talet a på reella axeln, alltså realdelen, genom att lodrätt ner. Och går vi då horisontellt ut så hittar vi talet b på den imaginära axeln. Det här kan också skalas med en vektorpil på det där sättet. Den här vektorpilen pekar från origo till talet z och kommer då också ha längden absolut beloppet av z
precis som en vektor. Komplexa konjugatet, om vi skulle rita in det så ser vi att den delar ju då realdelens koordinat a. Däremot så har den minus b i. Det betyder att vi får gå motsvarande sträcka här som är positiv fast åt negativa hållet. Och hittar då z konjugat här nere. Det är a minus b i. Så minus b och positivt a. Det här kan också oskulleras med en vektor. Och det här är ett väldigt vanligt sätt. Längden av den är då beloppet av z konjugat. Så jag tänkte att kort också repetition på det som heter absolut belopp. Absolutbeloppet skriver vi om z får vara a plus b i. Så är alltså absolutbeloppet av z längden på den här vektorn i det här fallet. Och det skriver vi som realdelen i kvadrat plus imaginärdelen i kvadrat. Så det är precis som för ett reellt tal där vi tog x-koordinaten i kvadrat och y-koordinaten i kvadrat. Och beloppet då till exempel för vårt z1 i den här uppgiften. Jag tänker på z1 här uppe som är 2 plus i. Så vi låter det här z1 vara z1. Så blir det realdelen i kvadrat som är 2 plus, och det står ett i här uppe. I tar vi inte hänsyn till, vi sätter det som b i det här. Då står det 1 gånger i här uppe. Och då är det alltså b som ska in, vilket betyder att vi får en 1 i kvadrat. Och det är då så 4 plus 1, det vill säga roten är 5. Så det betyder att vektorn från origo till talet z är alltså roten är 5 längdenheter lång. Och på motsvarande sätt så skulle vi kunna göra med z konjugat. Så vid division. Det sista räknesättet. Så kan vi tänka oss att vi tar z1 genom z2. Z1 skriver vi som 2 plus i. Och z2 får vara minus 1 plus 3i. Så vid divisionen där så använder vi just det komplexa konjugatet. Och det gör vi genom att vi förlänger det här bråket med just komplexa konjugatet till nämnaren i divisionen. Och det komplexa konjugatet blir ju då för just den här nämnaren så behåller vi realdelen och så byter vi tecken på imaginärdelen. Så det är plus 3i här, så får vi minus 3i i det komplexa konjugatet till just z2. Och då skriver vi det sådär. Och sen får vi använda just då parentesmultiplikation, där man ska multipliceras ihop. Så 2 gånger minus 1 är minus 2. 2 gånger minus 3i är minus 6i. I gånger minus 1 är minus i. Och i gånger minus 3i är minus 3i i kvadrat. Nämnaren sen. Jag sätter ett parenteser så ser vi det kanske tydligare. Nämnaren sen ser vi att det är 2 stycken parenteser som är identiska förutom täcket här emellan. Vilket innebär att vi kan använda konjugatregeln om så vill. Vi skulle ju likväl också kunna använda parentesmultiplikation. Jag väljer att använda konjugatregeln. Och det ger då den första termen i kvadrat som är minus 1 i kvadrat minus den andra termen i kvadrat 3i i kvadrat. Och så fortsätter vi skriva rent. Vi tittar på täljaren och lägger då upp imaginärdelar och realdelar för sig. Än så länge har vi bara en reell del. Den är fortfarande inte behandlad. Så vi skriver att det där är minus 2. Och sen så lägger vi ihop de här två. Totalt sett så får vi minus 7 stycken i. Och så har vi då minus 3 gånger i kvadrat. I kvadrat är samma sak som minus 1. Så där kan vi skriva som minus 3 gånger minus 1. Och de dubbla minustecken ger då en positiv 3. Sen ska det divideras med minus 1 i kvadrat som ger en 1.
Sen får vi minus 3i i kvadrat. Det kan vi skriva som 3 i kvadrat gånger i kvadrat. Det är då lika med. Nu kan vi samla och addera de här två. Vi får 3 plus 2. Det ger oss 1. Minus 7i som täljare. Och nämnaren då så behåller vi ettan först. Och så tittar vi på det här. Vi får minus 3 i kvadrat. Det är alltså minus 9. Och sen så gånger med, multiplicerar vi det här med minus i kvadrat. Minus i kvadrat är också minus 1. Och slutgiltigt så får vi 1 minus 7i dividerat med 1 minus 9 gånger minus 1 är positivt 9. Det vill säga 1 minus 7i dividerat på 10. Och det här då är ett rationellt uttryck. Vi skulle likväl kunna skriva det som ett bråk eller decimalform. Så då får vi 0,1 minus 0,7i. Det sista ledet är inte nödvändigt, men jag vill få fram en poäng här med att även då en division mellan två komplexa tal ger ett nytt komplext tal. Och det viktiga är väl också att se att resultatet blir 10 här när vi förlänger med det komplexa konjugatet. Och slutsatsen det är på det här sättet att vid förlängning med ett komplext konjugat, då skriver jag det som z-streck, blir nämnaren alltid reell. Det är för mycket. Så tittar vi här så börjar vi med minus 1 plus 3i. Genom att förlänga med det komplexa konjugatet just till det här, alltså till z2, så kommer det här då ge ett reellt tal, 10. Och det är alltid så. Så det är ett vanligt knep också att just om vi har en komplex nämnare så kan vi få den till ett reellt tal genom att förlänga med det komplexa konjugatet. Och det var det av de 4 räknesätten för komplexa tal.